Jag hatar den bilen. Jag studerade på universitetet i södra Iran. En imam sa att jag ska alla kvinnor bära lång slöja. Jag ville inte. Varför? Och jag protesterade. Efter en vecka patrullen kom igen och ja, gripade mig och ja, de dömde mig 3 års fängelse. Efter 2 år de sa att vi ska prata med dig och de börjar slå mig och de var 3 man. De brutit min ben. De våldtäkt. Ursäkta mig. De 5 gånger. De våldtagde mig. Efter 2 dagar de hämtade mig till sjukhuset i fängelse. Efter 15 dagar jag såg larv i såret. Så när du kom ut fängelset, hur såg du på islam? Islam är äckligare sak som jag såg det i mitt liv. Islam betyder misslyckat, betyder våldtag, betyder att kvinnor är inte människa. Kvinnor är halv. Islam betyder det. Islam betyder förtryck. Jag såg det islam så.